kär i mig ännu, Claes Göran. Har du kvar dina känslor för mig? För jag går hemma på fäborn och väntar, och jag har kvar mina känslor för dig. Varför skriver du aldrig, Claes Göran? Varför skriver du aldrig till mig? Vid din emigration till Amerika, kommer du ihåg? Då fick jag löv att komma efter till dig. Nu är det 40 år sedan som senast du skrev, så nu börjar jag gå och vänta på brev. Är du nog kär i mig, Niklas Göran? Har du kvar dina känslor för mig? För jag går hemma på fäbon och väntar, och jag har kvar mina känslor för dig. Är du kär i mig? Tjejen som fick kämpa med Claes Göran, nämligen Barbro Lill-Mats Svensson! Hej Barbro! Hej! Du, goa Lotta! Du får bara fråga, han den här Claes Göran, nu sjunger jag om honom. Det var ju var inte den jädra sketgubbe? Det kan man väl verkligen säga, va? Eller hur? Ja, han har inte hört av sig än. Nej, men alltså, det är en väldigt sorglig historia. Ja, jag är så van. Men Stickan, det måste finnas massa minnen. Claes Göran, när han skrev den, hur gick det till egentligen? Jo, men det var ju så, han skrev ju ner alltså den här, och så kom hans producent Bengt Bernhag. Ja. Och så skulle han spela upp den här för mig, och så sa jag, gud vilken dum låt. Så jag ställde mig i studion och så sa han, här är ju en sån där typisk, här är det kär i mig ännu, Claes Göran. Ja, sa han, så ska du göra han. Och så ska du ha fräknar och flätor och lågklackade skor. Och så, ja, men det är bra. Men Stickan blev så sur. För han hade tänkt att jag skulle sjunga den. Är du kär i mig ännu, Claes Göran? Men det är ju det, den låten, den är ju liksom på Gershomor. Ja, visst eller är den hur? Det. Ja. Annars skulle det inte vara som den var. Nej. Och du skulle inte vara som du var. Nej. Va? Och jag är jätteglad för den låten. Ja. Och det var Stickan också, för det var någonstans startblocken för dig. Ja. Och startblocken för Stickan. Ja. Ja. Och sen har du ju hållit på hur länge som helst. Nästan. Jag tänkte någonstans, nu tänkte jag fråga om, kan inte du sjunga någonting för oss nu? Och liksom på något vis liksom bilden av hur ditt liv har varit. På något vis som en enorm tornado. En storm! Full storm! Jag lovar en orkan! Ja, precis! Här kommer Barbro! Hela mitt liv är en orkan!